Nej, sen blodet tar vi för sig. Utan vi går tillbaka och ser igenom sen. Ta blodet. Lite mer på berget, ja, blodet för sig. Ja. Inte bara den, ta den stenen bredvid till vänster. Det var därför jag sa att han kunde lugna sig. Ja, det är en sån spår. Jävla på berget så. Man är så ja. Det kan inte låta så här. Ja, men det var bra. Det var bra. Vi går ju tillbaka där. Ja. Ta på den där stora jävla stenen bredvid. Ja, så ja. Nu är död, nu åker hem. Ja. Var det lugnt, Erik? Det är inte alls död. Det här kommer ju, folk kommer tro att något för jävligt har hänt dig. Va? Om det kommer någon här och ser det här. Jag ska ju stå där borta och filma ryggen. Vi ska se, jag ska få på det. Jocke, filma den också. Ja. Jag tror man håller lite fram bara, ner också där. Så filmar du uppifrån och filmar nerifrån så vill du. Jag tror man vinklar en lite ner. Måste nästan zooma va? Ja, då ser det längre ut. Så det är inget bra. Inget zoom, man vill ju se. Alltså så att det är en stor träsk. Det är träsket som viktigt. Jag börjar med träsket och sen går jag uppåt lite sådär. Så då kan jag ha så här då. Ja. Härifrån så träsket stort ut. Kan du vinka med handen ju, Ami? Vad kommer hända? Det kommer gå här. Fram till oss. Vänta, vad fan är ni någonstans? Jag vet att det sen ska de gå här. Ska vi loss. Ja, nu ser jag. 26 minuter. Jag är klar. Sköta. Nej, vänta. Kör, kör. Vänta. Ja, nu ska vi in. 3, 2, 1. Paus. Det gjorde ingenting för jag såg inte dem överhuvudtaget. Jag vet inte riktigt hur vi ska kunna splittras bara. Nej, det är verkligen upp. Säg nu, nej det blir för djupt här. Gå tillbaka, gå runt. Ja. Ska de inte gå lite här så? Ja, men alltså då går Anne upp och sen filmar vi Johan när han går här. Jag går över och runt. Ja, ja, det blir bra. Nej, det blir för djupt här. Vi tar om hela scenen. Ja. Och du, Johan och Ami. Nej, det var inget. Psych! Ystra stil. Tomtar och troll. Se till när du är klar, Jocke. Ja, jag är klar. Kör när ni vill. Bra. Går det bra för dig att gå på sidan där? Då kommer jag runt. Ja då. Ska jag vara kvar här? Spara batteri. Fram som en lille. Akta bajset. Vad säger du? Akta bajset. Bajs mitt i smeten. Malin har ju stått där 2 gånger och petat med. John var ju det andra, de där pluttarna. Jag trodde det här lite mer hardcore bajs. Så är det stabila? Här har vi mästerstolen. Det här är mitt livsverk, den här stolen. Jag har gjort den själv. Den har kunnat lämnas efter mig efter min tragiska och plågsamma död. Så kommer den här att överleva mig. Ja, grymt. Mange stolen. Då får du ju bara röra sig. Med vävbehag. Är det någon sån här militärgrej? Ja, militär snipergrej. Snipergrej. Jag tycker man kan filma Johan lite. Jag har en huva. Ja, vi vill ha en på håll och sånt där. Ja, men lite, för det kan man ju bara ta liksom olika vinklar. När han sitter. Ska jag filma? Lite snabbt bara. Det kan man ju liksom klippa in. Baby. Ja, det var det jag skulle ha haft. Baby. I skogen tryck. Ja. Jag ska slicka på att markera revir. Ja.
Ja, men det kan vi fluffa till sen. Fast nu är det ju de sena klara. Okej. När de går liksom. Ja, ja. Mm. Det är ingen dansare. Ja, det är jätte... Spännande dag. Finns det några liksom möjligheter att omkring ansippa det där om man behöver? Ja, man gör ju så såklart. Clown style. Det är fint med... Nej. Gör man sen som vi gjorde på Besatt, att man kan tona in och tona ut, fade ut den. Så kan det bli... Fade ut. Nu är jag här, nu är jag inte här. Jag får nog tona. Jo, jag måste ta en bild. Ja, men för i helvete. Vilka mer sen när det är då? Ja, lite lägre igen, men det är inte någon fara. Ja, inte då. Får du be man eller? Ja. 3, 2, 1, kör. Kör! Nej, det blir inte bra. Så nästa bild tar vi ju still till. Men det var inget bra. Ja, men det var bara skulle. Men räkna ner du då, Anne. 3, 2, 1 och så springer han. Okej. En sista ben. 3, 2, 1. Kan någon ta ner handen i min ficka här? Vad ska det vara? Ja, du är... Lite med vatten blandat. Ja, ja. Han hade en shot kvar, eller? Ja, ja. Lagt upp det gäller att det sitter. Men man ska nog inte blanda det här i munnen med det där. Nej, jag tänkte att han hade i flaska. Ja, ja. Man har två scener. Och sen om någon har vatten. Vatten, ja. Vad ska du ha vatten? Det här är en jävla... Vad ska du ha i munnen? För det var så trögflytande. Ja, men jag har här. Gurglar inte. Ja. Jag lägger in på Emiro och djupet skrev att då vill den så här, åk till Tallinnfärjan. Okej, kom igen nu. Kom igen nu. Ja. Då kör vi. Jag är lite mer närbild. Har lite mer ändå. Men ansikt. Ja, det där blir det. Så är det klart, så. Bra. Tagning 3, 2, 1. Torka inte munnen. Låt det vara kvar. Så. Kan du inte klippa direkt här, för det här kan komma stå på olika. Det finns fan paraply. Ställas exakt samma. Paraplyet är spelade bara det. Jag tror att det är här nu. Är du med? Jag ska man ha en bild på Erik kanske. Ja, men det andra spelar ju samma. Har du inte en ficka? Nej, här är det. Då ska man ha stått kvar eller så. Ja, det kan ha. Det kommer bli lite här. Jag håller ju det. Jag håller ju det. Jag håller ju det. Jag håller ju det. Ja, men det är en här som ska vara högre upp då. Ja. Jag hade ingen mindre parti. Men det jävliga... Kan du ha dem under armen? Så istället. Och sen får inte de synas. Då tror du täcker dem med... Vänta. Syns de? Ja, skit!
kommer han falla bakåt. Han kommer falla ner. Vi får öva en gång innan. Det blir inte... Ska man ta av sån där i käften igen? Men när han faller ner så kan han falla ner. Nu zoomar ni på hans hals liksom. Det är viktigt att du får mest grund. Sen får du göra så gott du kan, annars får man ju ta fallet ner. Oj, jag ska ta upp så stor plats. Vi tar spruten nu så tar vi fallet sen. Ja, men får du ta fallet på en gång så att säga? Jag vet inte hur det går med slangar eller någonting. Hur ska det fallet var det? Bara att du segnar ner sakta. Ramla åt sidan här. Ja. Men nu, säg till nu, syns de här slangarna i bild? Nu är sättningar i bunkern. Dina syns inte, men, de, alltså, men Rickards kropp kommer ju tänka. Ja, precis. Nej, nu syns inga slangar. Nej. Och nu backar ju du ut mina sprutar. Nu backar ju ut, sen blåser jag. Backar du ut? Mm. Du backar ut från pinnen liksom. Spelar in till. Ja. Hur fan ska jag täcka? Han är längre så han måste gå ner lite mot tänderna. Ja, sjunka ihop. Sjunk ihop nu lite. Håller mot, nu håller jag med handen i, det är ju. Ja, men andra handen då? Kan du ha dem där? Kan vi dra dem genom... Ja, men det är viktigt att få blodsprutet. Rickard, Rickard. Ställ dig så här då, bredvid. Backa bara lite, lite. Ja, men det handlar ju om jag ska... Ja, men om vi gör så här. Låt det spruta med pinnen i bara. Får se. Han måste ju huka sig ner. Du kan inte hålla... Du kan inte hålla... Så här då. Alltså, så där, kolla på Erik nu. Kolla. Kolla på andra sidan så du ser vad slangen är. Ja, den andra sidan. Backa ut så. Så, ja det är perfekt. Det är perfekt. En, två. Den kommer hamna i huvudet på. Ja. Sprutkungen. Rickard, det är sprutkungen som gäller nu. Låt det spruta med pinnen nu. Nej, fy fan. Syns slangarna nu här på ryggen? Nej. För du får åka sig. Det här syns inte va? Håll emot. Det här syns inte. Sådär är Rickard. Nej, det syns inte. Nej. Rinner. Har inte sönder den där pinnen nu Rickard. Vänta. Hur ser jag? Va? Ducka. Nu är det ett rosa parti. Där syns. Så du måste hålla emot handen så. Så och sen håller du kvar i vår när du drar ut. Okej. Okay. Ja, nu syns inga sladdar. Ja, du kan starta. 3. 2. 1. Det var halsen va? Ja. Dålig kista. Det funkar inte. Han har en halv deciliter blod i kroppen. Va? Men något kom ju. Något kom ju. Lite sent bara. Nej, det var för dåligt. Det var, det var för dåligt. Det var för dåligt blås. När vi säger 3, 2, 1, då har du redan börjat blåsa där på 2, 1. Det är för korta rör. Det tar för lång tid. Och det är för korta rör. Nej. Jo, det blir för lite. Du måste ha mycket, mycket mer. Ja. För korta dem inte, för om längre orkar man inte blåsa. Nej, men det blir för lite. Vi fyller på dem en gång till. Men om man förkortar... Ja, jag får blomta hår nu. Titta bara helvete trycker du till. Du vill ju ha, du vill ha längre. Nej, då orkar man inte blåsa. Nej, men du orkar inte blåsa. Nej, jag förstår det, men om det ska se... Det är ju väldigt lätt fungerande musik. Bra skägg har du nu i alla fall. Det är helt roligt. Det ser ut som Sagan om ringen för det. Vad heter han blonda? Blonda? Men vad fan är det? Jo. Det är egentligen Dolph Lundgren. Ja. Till med Mange här då. Ja. Jag är här, du kan hjälpa dig. Ja. Ja. Ja just det, nu ska vi ha en bra kniv. Ja, Vagnar och knyt. Fan, tror inte på det. Ska vi gå här eller ska vi gå en trappa in? Det var, ser man någonting en trappa in då? Så blir det mörkare. Eller för sig. Men får man, kommer man se något då? Ja, då ska jag ta den ficklampan. Va? Det ska du väl ha en ficklampa? Ja, här är kolsvart alltså. Hade du ficklampa eller? Har du glömt de här jävla lyckorna? Jag kanske ligger där. Annars får jag lägga här. Ja.
Här ser du blodsprutor här. Ja, på vägen. Ja. Det blir nog bättre. Ja, visst. Jag har ryggsäcken. Du har väl lite ljus också. Den ligger han direkt här. Ja. Ja, men visst. Jag kanske sträcker en hand desperat mot utgången. Ja, och du kanske går in och känner på han. Mm. På pulsen, sen ser du så. Jag ska ha ryggsäcken. Är det frågan om spelar ingen roll. Nej, du har slängt den. Ja. Men ska jag göra det? Ska jag desperat liksom sträcka mig ut som att det var det sista jag gjorde? Nej, men alltså vi säger att jag blev riven. Du försöker komma ut. Ja, jag vet inte, det är en idé. Kan du typ ha... Vi skulle kunna ligga med huvudet mot dörren så ja, vi ramlar ut. Det kan, ja.